Hej, välkommen. Hej, så det. Hej. Skillnaden att bo i en bostadsrätt jämfört med en hyresrätt är att du har både fler rättigheter men du har också skyldigheter. När du bor i en hyresrätt så är det hyresvärden som sätter din hyra. Det är hyresvärden som säkerställer att lägenheten är underhållen och tar hand om reparationer. Men när du bor i en bostadsrätt så är det du som ansvarar för både underhåll och reparation. Men du betalar också en årsavgift till bostadsrättsföreningen och denna årsavgiften ska täcka de kostnader som då bostadsrättsföreningen har gemensamt för alla. Det är bland annat räntorna på lånen som fastigheten har, det är också amorteringar och sen är det också kostnader för drift och underhåll av själva fastigheten. En bostadsrättsförening, det är en ekonomisk förening. Föreningens syfte och ändamål är att upplåta bostäder till föreningens medlemmar. När du köper en bostadsrätt så äger du en rätt att nyttja en andel i din bostadsrättsförening. Du äger tillsammans med dina grannar hela föreningen och fastigheten. När du äger en bostadsrätt så har du ett underhållsansvar för din bostad. Föreningen ansvarar för allt yttre underhåll, det vill säga de gemensamma utrymmena som trapphus och gemensamma utrymmen på gården och så vidare. Föreningens stadgar är i princip de regler som föreningen ska följa. De får inte bryta mot vad som föreskrivs i bostadsrättslagen. Utöver stadgarna kan föreningen också ha ordning eller trivselregler som regleras då i andra dokument. Det är viktigt för dig som medlem att ta del av både stadgar och de ordningsregler som föreskrivs i just din förening. En styrelse väljs av föreningsstämman så det är medlemmarna som väljer vad som ska sitta i styrelsen i en bostadsrättsförening. Alla medlemmar har en möjlighet att ställa upp som kandidat till att väljas in som styrelse i din förening. Styrelsens uppgift är att ta hand om och förvalta föreningens hus. När du sitter i en styrelse så har du oftast det uppdraget vid sidan om ditt dagliga arbete. Och det kan innebära att styrelsen ibland väljer att ta in en extern tjänst som till exempel hjälper till med ekonomiska förvaltningen och även fastighetsskötsel och så vidare. En föreningsstämma ska hållas en gång om året och vid föreningsstämman så ska man presentera årsredovisningen som då beskriver föreningens verksamhet det föregående året och även den ekonomi som har varit. Under föreningsstämman väljer ni också in den styrelse som ska sitta kommande period. Även om du som medlem inte vill vara delaktig i styrelsen så kan du engagera dig på andra sätt i din förening. Styrelsen behöver ändå hjälp i att säkerställa att föreningens hus sköts så att man tar hand om fastigheten tillsammans. Det är därför det är viktigt att du engagerar dig i bostadsrättsföreningen. Om du under en begränsad period inte kommer att bo i din bostad, då har du möjlighet att ansöka om att hyra ut din bostad i andra hand. Det är styrelsen som beviljar de här uthyrningarna och det måste vara ett giltigt skäl från dig som bostadsrättsinnehavare om du ska få hyra ut den. Ett giltigt skäl kan till exempel vara att du studerar på en annan ort eller har ett arbete på en annan ort. Att hyra ut den via vissa uthyrningssajter kommer föreningen inte bevilja. Det man ska komma ihåg är att du har fortfarande ansvar för både att avgiften betalas under tiden lägenheten hyrs ut, men du har också ansvar för de som bor i din bostad under tiden du inte är där. Du kan sälja din bostad när helst du vill till det priset som du och din köpare kommer överens om. Det är viktigt att din köpare ansöker om medlemskap till föreningen och att de blir godkända som medlemmar. Detta är ett villkor för att köpet ska bli bindande. När du tar lån med din bostadsrätt som säkerhet, då pantsätter du din lägenhet. Det är bankens säkerhet för att du ska kunna betala lånet. Då tar föreningen ut en pantsättningsavgift som är en administrativ kostnad för att detta sker.